Såja, då har vi en liten presskonferens här och vi ska börja med gästerna då. Analys av matchen. Får börja med att gratulera till vinst. Det är inte orättvist. Det känns ju, jag tycker att framförallt om jag tittar på hur det såg ut vår första eller senaste matchen för idag. Vi har klart steg framåt. Men förmodligen inte tillräckligt bra för att plocka med oss poäng. Och det är, jag har pratat med grabbarna, fasta situationer kan vara avgörande för varför det kan vara ganska avgörande för vår del. De gör in första halvlek är ganska jämnt tycker jag. Det står och väger och så vidare. Det är utan att något lag har någon fördel tycker jag. Kanske jag är lite färgad åt mitt lag, jag vet. Och sen andra halvlek var det och då får de havna ganska enkelt på 1-0. Det kan bli jobbigt för oss eftersom vi är förmodligen i mental svacka och så vidare. Så att svårare för oss att hantera mot någon. Som andra målet kommer ganska snabbt efter. Också ganska enkelt för dåliga agerande i försvarsspelet och sen i 2-0. Och sen har vi lite ändringar på slutet där för att ge oss en chans med att flytta upp folk och gå ner på 3 backar. Det kan vi lika gärna släppa in, eller vi kan släppa in 3D och istället blev 2-1 och så vidare så att vi fick en liten kontakt. Dessvärre lite sent. Men som sagt, för våra del fall framåt utan att vi har någon jättebra match. Vi har ju inte jättedålig match här. För dagen spelar vi mot ett lag som är på tånga, som gör sitt efter sina förutsättningar och gör det rätt bra. Måste sagt vinner rättvist ändå. Ja, Jörgen? Ja, starten på matchen var jättebra på vår sida. Första 10 minuter har vi några bra målchanser som vi kan få 1-0 på. Då kan man ju drömma om i alla fall att det kan bli en bra resa för oss. Vi kan spela på det resultatet och Syrianska måste komma upp lite. Men eftersom tycker jag som Svestan säger, matchen i första halvlek är jämn efter det. Vinden är ju lite avgörande i matchen också. Om man är med sig då kan det ta 5 minuter innan man kommer ut motståndarnas tryck. Så att med det i ryggen kanske till andra halvlek så känns det som att vi kunde komma starkare och få lite hjälp av den. Kanske vi ännu mer tryck och fasta och 1-0 på ett snyggt sätt av Tom Persson. Andra målet är nog ett av våra bästa anfall i år. Där vi har Klacka och Sina till djupledslöpande Per Tillman och ett fint inspel med löpning på första stolpen och slå in bollen i friläge av Kalle. Och det är skönt att man får ha ett riktigt fint spelmål också. Så det tycker jag är kanonbra. Och efter det så kämpar vi på för att hålla det resultatet. Det var läget att göra 3:an också. Egentligen vi slarvar i passningarna. Och då är det hård fight. Jag är inne 2-1 i sista och lite nerver sista minuten också. Men ja, det är lite rättvis seger ändå för oss med 2-1. Några frågor om pressen? Ni hade ju lite svårt att skapa målchanser. Borde det på ert anfallsspel eller på Varbergs försvarsspel? Ja, det är förmodligen båda delar. Vi slarvar ganska mycket i oprovocerade situationer och jag håller med dig helt och hållet. Vi skapar i stort sett ingenting. Och det var lite på fasta situationer vi var farliga när Gabriel stod på på höger. Och sen nu på slutet det uppstår några situationer men det är absolut inte tillräckligt bra, tillräckligt nog för att vi ska ta med oss poängen sådär matchen. Så det måste vara mycket mer. Och det är som sagt, det är båda delar. Slarv på vår sida och sen bra försvarsspel. Jag menar, jag såg matchen Degerfors-Varberg och vi vill inte prata om förra året vi vet alla att Varberg har haft problem med försvarsspelet förra året. Man ser att de har jobbat stenhårt med det och fått tills vidare det funkar i alla fall. Och det såg man mot Degerfors del. Så vi har pratat om det. Så det är båda delar för Varberg. Om du jämför den här matchen med Degerfors-matchen, vad säger du då? Annorlunda match egentligen. Det är hemmaplan. Man får en lite annan press kan man säga. Degerfors slog det helt ur underläge men vi
ett starkt Degerfors som är bra. Liksom så man får försvara fullt ut och det gjorde vi riktigt bra den matchen. Jag tycker det funkar bra idag också, försvarsspelet från hela laget. Men ja, vi skapar mycket mer målchanser framåt idag, det är man ju jättebra för. Dels för publiken att man får se lite mer chanser och skönt för oss att göra 2 mål också, det känns jättebra. Målet som Tommy gjorde på hörna, är det en intränad variant? Ja, vi har tränat i fasta, det har vi gjort. Sen vet jag inte om man ska vara precis där. Det blir lite så timing efter bollen. Vi vill ha mycket folk nära motståndarnas mål, framförallt som sa med medvinning andra halvlek att sätta tryck mot deras målvakt. Och hörna var bra slag med Pierre också. Det var mycket folk där inne och Tommy tajmade bollen perfekt. Så snyggt mitt. Han höll ju på att göra ett till från samma position när Berglöf var ute. Ja, han smyger upp. Han smyger. Ja, nöjda. Tackar.